What I wanted to do with this show is I wanted to bring the glamour of Las Vegas to the frost of Umeå. Jeff berättade alltså att en av de saker som Las Vegas och Umeå har gemensamt är att de ligger lite isolerade. Las Vegas ligger mitt ute i öknen och Umeå ligger omgiven av skog. Something has happened with this old boat, Egil. Yeah. What's going on? Well, we're trying to breathe new life into the history of the Egil. And different artists have taken over different rooms and every part of the boat, and they've created new histories. They've actually changed the history of what the Egil is about. Utställningen är ett samarbete med en konsthögskola i Las Vegas och konsthögskolan i Umeå. Och Jeff berättar att eleverna har fått smycka den gamla boxerbåten Egil i stort sett hur de vill. Och de har skapat en egen historia för båten. Vad är detta? Det är en massa vad ska man säga, märkliga utsmyckningar här på Egil. Ja, jo, nej men det här är kanske ett annat sätt att göra en utställning än det vi är vana vid här. Där det handlar väldigt mycket om sparsmakad estetik och att... Allting är väldigt exakt. Det här är en overkill. Tror du inte att Umeåborna och de som kommer hit kommer tycka att det här är lite upprörande att man har smyckat ut Egil på detta vis? Nej, de kommer att älska det. Vänta till de ser Daisy Svenssons horhus här på båten. Det kommer de att gilla. Det är mycket att titta på. Det kommer att ta tid att gå igenom den här utställningen. Mycket detaljer. Vissa saker är väldigt subtila och kan vara svåra att hitta. Och andra mer spektakulära. Why have you named all this melancholy cure? Right, because in the winter in northern Sweden it gets very dark and it's very cold and people have a tendency to get a little sad, to get melancholy. So this is the cure for their melancholy. It's like springtime. It's like a breath of fresh air. It's something new and glamorous. It should have come in December or January. Now it's spring anyway. Well, it even makes it better because now people are ready for spring. They're ready to be happy. So we're giving them the boat. Umeå, Las Vegas. Kul jämförelse och en annorlunda utställning i Fiske- och Sjöfartsmuseet där allting annars har varit i stort sett oförändrat i över 10 år. Men jag fattar inte riktigt. Var är glittret och glamouren som man förknippar med Las Vegas? Ja, vem vet, i kvällens elljusbelysning kanske allting förtrollas. Kvällens vernissage får visa.